Minns ni den här dörren som jag höll på med bilen och vaxade? Hur jag höll på att slipa bort färgen fram till hit någonting och tyckte att fan, det blev rätt fint här ju. Alltså den är ju väldigt len och fin i lacken. Men när man kommer bort här och ser de här vaxkakorna, höll jag på att säga, men spackelkakorna som har släppt och rosten som tittar fram här, så kände jag gått och funderat, och nu när jag ändå inte kan göra motorrummet klart på grund av kyla och så vidare, så blir det ju lite tid över till annat, och då tänkte jag att nej, nu jäklar, nu ska vi ta och fixa den här fixa dörren. Så igår när grabbarna var här så hjälpte Terro mig att faktiskt plocka av dörren. Det är lite tvåmansjobb. Så vi skruvade av den, fick in den här, och givetvis kunde jag ju inte låta bli. Jag provade ju lite här nere. Så jag tänkte ni skulle få lov att se. Så här kan man säga att här är en megabuckla här som har skett, och då har man ju här försökt att greja med det och spackla upp det här, men det är ju ett tjockt lager. Så nu tänker jag att jag ska slipa bort det här. Ni ser kanske här hur får kanske en känsla för att det är ju 5-7 millimeter tjockt här. Så nu ska detta bort, och sen när det är plåtrent så ska den riktas upp så gott jag kan, och sen får jag spackla den på nytt igen. Här är även någon liten fadäs här framme som man har reparerat någonting här, och där låg en stor plåt här inne till plattjärn för att förstärka det. Så jag ska också titta lite närmare på det. Kanske måste svetsas lite. Så det blir bra, tror jag. Ja, det går ju bra det här. Men man kan ju undra hur i hela friden kunde det bli som det blev. Hur kunde det bli så... ta det här. Hur kunde det bli så jävla? Har de slatt in det och sen lagt på och tyckte att det var en bra lösning? Ja. Hur som helst. Jag tror att jag får det rent och bra. Här vet i tusan. Jag har en liten bläster. Jag tror jag ska köra lite där med den. Så. Få det lite, ta ut den, gör det utanför. Och sen så ska ni få ordning på det här. Så jag tänkte ni ville se lite hur det går till. Ja, hur blev det nu det här slipandet? Om man tittar lite så här försiktigt och lugn och ro. Det blev ju rätt bra ju. Här är ju en svacka här. Men vad fasen, de har ju lagt på så jäkla mycket spackel. Här är en buckla som ska tryckas ut. Och här är den ju besvärlig. Men vi får väl se vad jag lyckas med. De har ju nog gått rätt så hårt åt den med sina riktningar med hammare så här utan mothåll, och tyckte att det blir nog bra. Så lägger vi 5 mm spackel på hela dörren. Nu är det väck. Då börjar ju saker och ting ordna upp sig. Nu har jag faktiskt plockat ut rutglaset. Det går till så att man lossar 2 skruvar i framkant. Man hissar ner det precis under plastglaset. Och sen så kan man lossa den här, och så kan man vrida rutan. Och sen hissar man ner armen här, frigör rutan, och så hissar man ut, kan man få ut glaset här så. Så nu ska jag ta loss mekanismen här bara. Och tanken är då att jag ska
Ja, det blir som alltid. Jag har bestämt mig för att jag sprutar hela dörren. Det är inget att krångla med, utan det är... Jag lackar den här på insidan också så den blir snygg överallt. Så nu ska den strippas. Handtaget ska av. Och sen ska jag försöka rikta och greja rätt mycket med det innan jag börjar spackla någonting. Jag vill inte säga om vi kan lära oss det här med plåtarbete på riktigt. Det är ju rätt skoj. Lära sig någonting nytt. Kanske. Lära, man kan väl träna lite i alla fall. Det där med att slipa var ju ett riktigt trist jobb, men det tog mig 1,5 timme väl ungefär. Kanske närmare, ja, ungefär så. En jävla massa spackel som var pålagt, så rätt skönt att bli av med det och börja fräscht. Jag tycker dörren är fin. Liksom inte rostig eller så, mer än att den är bucklig. Så det ska vi nog råda bot på. Ska jag ta den här gummilisten också? Rätt fint, jag har min manual liggande här så att det är bara precis att läsa innantill, precis som man ska göra om man är lite minsta osäker. Jag kollade faktiskt just det där med glasrutan. Jag tror jag bytte dörr på Gertrds bil en gång. För jag mindes knepen. Ja, nu har jag hållit på här hela dagen idag. Och vad har jag gjort för någonting? Jo, jag har ju slipat den här plåtren. Och sen har jag korrigerat så gott jag har kunnat. Bankat från bägge håll och haft mig och försöker nu skapa så lite bucklor som möjligt. Jag har lite här att jobba med till, och jag har lite här också. Och jag försöker hålla till och se och dra och ska dra på sen ett lager med glasfiberspackel. Vad tanken. Så jag vet inte vad ni tror om det här. Den är ju inte plan, men den är ju i alla fall bättre än innan. Och jag är ju inte proffs på detta heller. Det är faktiskt inte helt jäkla lätt att hållas på med det. Men rätt skoj samtidigt, så att jag hoppas ju att det kan bli bra nog för min renovering. Ja, nu ska jag banka lite till så får vi se hur det går. Ja, nu ger det sig. Jag har ju ett litet bekymmer här att här har plåten fått sig en riktig smäll. Jag har lyckats trycka ut, men här är för mycket plåt. Så nu ska jag försöka krympa det här skitet. Och jag har aldrig provat det här, men tricket är tydligen att man värmer lite. Och sen när man har värmt så tar man med kallt vatten på en trasa och kyler av. Så vi får väl prova. Ja, men vad i...
Ja, det vet jag om jag gjorde rätt. Kan du inte bara precis dra ihop dig där lite? Det är den jäveln som är där som skulle dras.
Ja, då har jag dragit på första lagret spackel efter slipande och bankande och knackande och så vidare. Så vi får väl se. Det är inte helt lätt att jobba med den här glasfiberspackeln, men jag tänker att den är stark och bra och så kör jag finspackel sen efteråt. Men nu ska detta få härda och så ska det slipas en gång och sen drar jag på ett lager till, jämnar ut och sen slipar jag och sen så får vi se. Slipar kanske bort alltihopa igen och köper en ny dörr. Nej, det gör jag inte. Det ska nog fan bra det här. Då var andra lagret lagt och det är nu dags att slipa. Jag känner ju att här är lite ojämnheter, men jag ska slipa ner det och sen så kanske jag ska lägga lite till här där det är som grövst och sen så blir det finspackel tror jag. Men jag tänkte ni skulle få vara med när jag slipar för det är ju så skoj att titta på. Så häng med! Ja, då var det kört över här med maskinen en runda. Och ja, jämför jag med innan så tycker jag det är fantastiskt. Jämför man med om ett proffs hade gjort det så är det säkert sådär. Men nu är det jag som gör det och det får bli så bra som jag kan. Så nu ska jag gå på lite med finspackel här och dra ett tunt lager över så att jag fyller eventuella små skavanker. Och så tar vi det därifrån. Nu ska jag blanda till. Jag jobbar med spackel, vilket ju inte händer så ofta. Så brukar jag lägga på med den här lilla rackaren. Och sen så drar jag ut med den stora. Jag tycker nämligen att jag får in det lite bättre med den lilla. Men det är kanske bara jag som tycker det. Så. Det får bli bra så. Det blir lite mycket blandat. Det är en liten klädd över. Jag kan ju passa på att visa en grej. Jag har varit och handlat grejer på Biltema. Köpt en sån här slipfil. Och jag har köpt papper till den. Grovslippapper som är tanken att jag ska ha här nu. Eller på andra ställen för den delen. Ett 80, ett 120 och ett 320. Så att jag kan slipa rakt. När jag kommer och det blir lite mjukare spackel så att säga. Som det här är. Jag hoppas att detta är lite mjukare än det andra. Så får vi se hur det blir. Men det luktar rätt mycket här så att nu så ska jag gå in och ta en liten fika. Så för det här osa av sig så kan jag vädra ut sen. Så nu så tackar jag för mig. Då var det kört över en gång till med det fina spacklet. Och här ska på lite mer här. Lite high spots här. Lite low spots där. Lite low spots där. Så det började ju liksom ordna upp sig tycker jag.
Så nu ska jag köra en omgång till och sen får det väl hållas lite fredagskväll och lite På spåret och sånt. Men innan jag kör en ny runda spackel så kör jag med den här cleanern och tar brake cleaner och tar av ett dammlager här. Vad tycker ni om det? Ni som är duktiga på sånt här. Vad är det jag gör som är rent galet? En liten kommentar. Aldrig fel. God morgon. Ja, det här med att slipa dörrar och spackla och slipa och spackla, det är ju sådär lagom. Ja, det blir man ju lite trött på, men det gäller inte att ge upp. Jag har nu slipat av det jag la på igår kväll och ska nu ha känt över här med mina händer och ska lägga en sista omgång, tänkte jag. Sen så tänker jag att det blir en 2-komponents Temadur-grund. Och sen så kommer jag att lägga en, jag vet inte vad man kallar det, sprutspackel kanske. Ska jag åka in till Färgprodukter och snacka lite med dem. Och där ska jag då använda den här slipfilen som jag har skaffat mig på Biltema igår. Det ska bli spännande att kunna dra den och hoppas att jag då ser lite bättre var jag har mina ojämnheter. Man måste nog tänka på vad jag utgick ifrån så att jag ska kanske inte det får kanske inte vara allt för högt ställda krav att det här ska bli liksom perfektion. För det klarar jag kanske inte riktigt av. Men jag får göra så gott jag kan. Så nu ska jag blanda lite spackel. För nu slipa lite mer här, kände jag. Och sen så drar jag på det. Sen för det här då så ska jag faktiskt städa lite här. För ja, ni ser ju själv hur arbetsbänken ser ut. Det är ju lite upp och ner nu. Efter några dagar med fokus på det här. Så lite ordning och reda igen. Så blir det bra. Då så kör vi en ny dag i verkstaden.